skulle spotta där, men jag har ingen aning vart kameran är. För det är genom väggen där. Kapkan fälla. Akta kapkan fälla den. Mm. Jag hörde han inte vänster. Jag har ingen, jag har inga sprängmedel, vet du. Nej. Frågan är om du kan skjuta kapkan. Eller... Måste hitta en... Där. Nej. Så, någonting? Jag vet fortfarande inte var han är. Om du tar det här nu, va? Måste slå han, han hade kunnat reloada liksom. Ja, nu flyttade du och blev till. Han måste ladda upp strax. Nu kör de bara. Secure the container.